Ja. Varför klappar du? Ja, det var så bra. Vi ska dricka hembrygd öl idag. Hembrygd. För en gångs skull ska vi testa någon annan. Ja, någon annans öl. Som inte är kommersiell. Så då fick vi hemskicka 3 flaskor från gode herren på automatiskt brygg. Automagiskt. Du vill säga. Man vill säga automatiskt, ja. Men automagiskt. Ja. Som är en, han är ju lite känd i gamet, den hembryggarna på Instagram. Och ska ställa upp nu i SM. Med 4 öl. När fan är SM? Så ja, det kommer en sån fakta ut här. När det är så fall. Men som sagt, 3 öl. Och vi har fått vilken ordning vi ska dricka dem också. Ja. Har vi fått någon annan förklaring annars? Nej, egentligen inte. Den första här, det är från det hållet. Ja, det hållet. Ja. Så den första är ju en Helleslager. Yes. Det har man ju druckit för, men jag vet inte riktigt vad precis Helleslager är för någonting. Och här till och med en Colab han har gjort. Jag tror det är snubben som han delar lokal med nu. 99. Kennedy 12. Men Helleslager. Jag är jättenyfiken, jag måste... Jag vågar faktiskt inte killgissa. Oh, bra tryck i flaskan. Mm. Jag vill googla lite först bara. Jäklar. Stora bubblor, det hörs mycket. Helles härstammar från München. Och påminner mycket om Dortmunder. Okay. Det är att det är lite lägre bäska. Det luktar jävligt gott. Den var jävligt god också. Frukt. Ja, jag smakar den. Frisk. Det är lite fruktigt. Frisk. Doften är fruktig, ja. Oh, jäklar. Det är nästan lite druvigt. Ja, men exakt. I doften. Mm. Alltså det är så lite så vinigt. Ja, men faktiskt. Just vinigt tyckte jag, ja. Det är helt rätt. Doften, men där är ju en syra också. Mm. Den här var ju riktigt god. Mm. Den var faktiskt fin. Små bubblor, de kan man säga. Ja, men lyssna. Bubblorna har lagt sig något nu. De är mycket större. Jag sitter och lyssnar så på bubblorna. Mm. Hallå. Ja, men det känns som en med lite fans, lite lyxig lager. Ja. Jag tycker det är jättegod smak då. Ja, men kommer så. Mm. Ja, men alltså det är, jag vet inte vad man säger, så det är lagom bäska liksom. Mm. Annars kan, och det är ju den här, det är den klassiska så här lagerbäskan som man känner igen. Fast den är ju mer dov, den är inte så intensiv som jag kan tycka det kan bli ibland i lager. Mm. Alltså, ja, du sa det jag skulle säga. Jag är tyst. Ja, men förstår, ja, du förstår precis vad jag menar. Ja. Det liksom... kommer så en liten uppförsbacka där, en liten bäske. Mm. Slutet, och det är, ja, wow. Den här kommer bli så god om man dricker den i sommar. Liksom. Och jag gillar det lite druviga vittvinshållet där. Nej, du Tobias, den här var bra. Ja. Det är så bra att ha, alltså så här. Bra flera flak. Ja. Släng in en. Flera flak. Och sen bara släng in han i kylen när det är dags. Nej. Jag vet inte om det är så mycket mer att säga. Den är bara jävligt nice. En god lager. 5,2%. Ska vi betygsätta dem eller vi ska bara... Ja, det är klart vi ska betygsätta. Enligt Antapta. Hittar ni någonting negativt? Mm. Eller ska vi bara vara alltså, superpositiv? Jag tycker, alltså jag vet inte vad jag skulle säga för negativt om den. Nej, men den är god, det är en god öl. Det är ju så här, jag vill att en lager ska smaka också. Jag ger den, så det var ju nice. En god öl, 3,5. 3,0. Det är också 3. Alltså det är svårt så man ska jämföra, alltså jag tänker betygen upp till 5. Mm. Är de alla öl, eller ska man jämföra med andra lager som man har druckit? Så för att man ska ha hög. Alltså vet du, det beror på hur man tänker liksom. Om man tänker av alla öl man har druckit. Ja, egentligen. Eller i lagersegmentet. Ja, det är ju egentligen i lagersegmentet vi kanske ska tänka. Det kan vi så måste tänka istället. Ja, jag förstår också hur du tänker, men jag kör faktiskt. Men jag tar som du kör för mig 3,25 så här. Jag kör 3,50. Mm. Då går jag till nästa. Automagisk trollsafari. Sour Quake Ale. Oof, den var ju... Jag tror detta är min första Quake jag någonsin dricker. Ja, det skulle vara en sån, en norsk supergäst eller vad sån. Ja, så som man har fått höra. Så jag är inte helt surt. Jag har inte alls kollat upp Quake. Jag har som du har hört ett jäkla snack om den. Jag har hört Öltid alltså, prata om den. Han har använt den i någon, tror jag, när han har brukt den. Men att gästen gör någon speciell smak för den då? Ja, det är fokus. Och jäklar vad den luktar surt, ja. Mm. Den är positivt syra såklart. Väldigt syrlig. Fin färg också. Ja. Väldigt bärig smak. Ja, vad är det? Och i slutet kommer gästsmaken då. Mm.
Men det var som du bara stoppa in en flabbär. Alltså det var just exakt sån syra som man skulle bara käka ett hallon eller någonting sånt. Mm, inte smaken, men syra. Ja, men en bärig syra. Ja. Mm. Är det inte typ så? Havtorn. Mm. Då när det smakar, men... det går inte ja. Där. Nej, men vad fan, det är nog bär... Jag är positivt överraskad. Jag måste säga. Bara det här tycker jag var trevligt. Mm. Den var riktigt mysig. Mm. Yeah. Ja, men det är Mars tartness and unique ester profile of orange peel. Yeah. Att det är orange peel i gästen på något sätt. Det är bara smaken. Ja, alltså smaken. Alltså ja, det är inte orange. Det brukar användas i farmhouse ales. Den som gör svinsteg. Ja, oh, fy. As the added wild. Luktar den lite svinsteg. Alltså den var god som fan. Men, jag kan inte, men det här kan jag tycka. Jag kan inte sätta finger på vad det är för någonting. Nej, men jag kan tycka att det här är en suröl. Ja. Original. Ja, det här. Så ska det smaka. Alltså, det har fortfarande ölsmaken. Naturligt sur utan då bär och så vidare. Exakt. Jag drack en från Mikkel också. Deras spontan... Nej, spontan ale. Mm. Den måste vara så i klass med denna liksom. Kanske något dovare i syrligheten. 3,25 om mig. God. Original suröl. 3,50 faktiskt. Typ för, fan, jag ligger där mellan 3,50 och 3,75. För det är just att den var så clean, alltså det var så rena smaker i den. Och den bara kändes proffsig. Ja, 3,75. Fan, du har rätt i. 3,75 har jag också. Ja, det var fan bra alltså. Ja, jag säger 3,75 på den. 3,50. Då kör vi över till den sista, tredje. Det är en Katastroganoff India Pils. På 6,6%. Oj, vilken färg. Jag har också att höra, det ska bli så fin. Den senaste session kanske blir så här fin. Ja, vi brygger. Kanske blir så här ljus. Så detta var den han sa, denna ska vara väldigt färsk. Mm. Jag ville att vi skulle dricka den så snabbt som vi bara fick den i princip. Den luktar man. Alltså det var en härlig humledoft den här kan jag säga. Ja. Oh, yeah. Väldigt tydlig, wow. Det är bara så här, öppna en påse med, ja, men faktiskt, humle och bara stick ner huvudet. Doftar som pellets. Alltså shit, färgerna i alla tre ölen och klarheten. Men ja, det luktar som en påse Galaxy. Gott. Ordentligt jävla humle. Ja. Det var som att lukta ner i en påse humle och det var som att dricka en påse humle. Detta är... Det är riktigt så, men det var en riktigt bra pizza. Ja. Detta är gott. Sånt här tror jag. Ja, det är denna var fin som fan. Man kan bara sitta och lukta på den. Ja. Åh, herregud. Det är som Ferdinand. Ja, den var god. Ja. Katastrogenoff. Nej, det vet jag väl. Nej, det är så att det är bra alltså. Ja, det är fruktansvärt bra. 4. Bra, god beska, jag gillar också. Jag är också redo att ge en 4. För mig, alltså det är jättegod. Men lite on the heavy side på beskan, för min smak. Nej, jag tycker inte det är en besk. Jag tycker det är gott. Tycker du inte det? När man kommer så lite snabbt attackerande, som bara ner snabbt. Ja, sen försvinner det kvickt. Ja. Mm. För mig är den... Men jag tycker det är gott. Ja, det är fint. Ja. Varför klappar du? Ja, det var så bra. För den här, så hade man gått in och beställt denna och fått denna någonstans, där hade jag varit så här, holy fuck, jäklar vad nice. Jo, det är sant. Alltså alla tre har ju varit så här. Jag hade inte blivit besviken om jag hade fått dem ute. Så jag är ju van. Ja, väldigt hög kvalitet rätt igenom alltså. Yeah. Men detta var så här, okej, okay, får jag en pilsner som är så jäkla hungrig. Ja, det var det. Jag tycker det var lite spännande. Ja, det var helt underbart. Det är därför jag vill göra den dubbelhumlade weissbieren också. Hopfenweiss. Jag tyckte det var spännande det också, det var gott. Jag säger 3,5. Ja, det är bara, för mig, jag tycker att beskan är lite för mycket, för min smak i alla fall. Men det är jävligt lyxig i pilsen alltså. Katastroganoff. Det är kul man. Men jag undrar, alltså vad är Stroganoff? Stroganoff den dagen han gjorde den. Varför blev det namnet? Ja, varför blev det namnet Katastroganoff? Kan du svara på det? Det var roligt alltså. Och bakom, vad är Kennedy? Så, ja, det har varit kul att höra historierna lite bakom. Jag vet om att jätteduktig på när han brygger en öl och lägger upp den på Instagram. Så är det nästan en berättelse till. Så det är så här superkul. Gå in och följ honom. Det var den första hembryggaren jag började följa innan vi ens tänkte på den här kanalen. Eller ens tänkte börja brygga öl. Så han är ju en stor inspiration.
I alla fall för mig, för oss allihopa. SM i hembryggning, 13 april, Solna. Så stick dit och testa Tobias andra öl, automatiskt bryggeri. Ja. För att det här var tipptopp. Ja, ni blir säkert inte besvikna. Mm. Jag häller upp lite till här. Ta... Jag ska nog ha lite sura. Jag tar lite häller. Jag ska ha lite katastrof innan fin. Gå in och följ automatiskt bryggeri. Gå in och följ oss på Instagram. Prenumerera kanalen. Gilla såklart klippet. Jajamän. Det också. Jajamän. Glöm inte att dricka med omsorg. Ansvarsfullt. Tyckte ni det här var kul? Där vi testar hembryggda öl, andras hembryggda ölar. Mm. Så får ni givetvis kommentera det. Så ser vi om vi kanske kan köra någon sån här master tasting. Där massa olika hembryggare får skicka in öl till oss. Så sitter vi och bara... Beta igenom det. På svenska, mästare av smakning. Så kommentera det också, såklart. Så hörs vi. Skål. Skål.